Hejsan Sven. Tjena. Grattis. Tackar. Vad har du att säga om Ann Mandarin RD då? Nej, men jag tycker hon sköter sig bra på ett positivt sätt idag. Finns det utveckling i den här hästen? Hon provar ju V75 som för fem starter som på Kalmar, ser vi programmet. Ja, jag försöker alltid att köra där det är pengar, så det är lite lättare, vad ska man säga, att vinna, men kanske få fina pengar med där bak, så det försöker jag alltid. Hur var känslan idag? Ja, det känns rätt så bra hela vägen. Hon känns stärkare, så det var positivt. Var du orolig en gång över upploppet när de bara kom utifrån invändigt? Lige precis in på det öppna stridet blev jag sånt ting. Fasen, de kanske tog mig, men hon sträckte på sig på ett positivt sätt, och det var väldigt bra. Hur kul är det att heta Sven Dyrberg 2021? Ja, men det är väl 55 år, så det har jag inga problem med. Men det går rätt så bra. Det går mycket bättre i år än det har gjort i fjol, men vi har slått på mycket sjukdomar och sånt istället, så det är perfekt. Grattis till detta. Tack så jättemycket.